2203 bestäm gränsvärdet genom att först förenkla det rationella uttrycket. Så har vi A. A där limes. Limes. Av H. Upphöjt till 2. Och därmed H dividerat med H. H närmar sig 0. Så har vi. Om vi kan faktorisera bort H. Så har vi H plus 1. Dividerar med H. När H närmar sig 0. Så den här blir 1. Så har vi 0 plus 1. Så har vi 1. Så vi tittar på B. Limes av 10H. Adderar med 5H och på 2. Dividerar med H. När H närmar sig 0. Vi faktoriserar H. Så har vi limes fortfarande. Limes. Ni kan bara ta bort limes när ni ska sätta in värde. Så limes av H. Multiplicerar med 10H. Nej, 10 bara nu. Vi har faktoriserat ju. 10 är därmed 5H. Dividerar med H när H närmar sig 0. Men här blir 1 så har vi bara 10. Och därmed 5. Multiplicerar med 0 så har vi 10. Ska vi titta på C. Så är C. Limes. Av x subtraherar med 3. Upphöjt till 2. Dividerar med x subtraherar med 3. När x närmar sig 3. Inte 0 den här gången. Okej. Kom ihåg att om ni sätter in direkt där. Så får ni 3 minus 3. Det blir 0. Det är inte bra. Ni får inte ha nämnaren som är 0. Det är den som är. Absolut. Inte så bra. Men om jag skriver på det här sättet nu då. X subtraherar med 3. Den här med kvadrat där. Det betyder att det är x subtraherar med 3. Så nu har jag x subtraherar med 3. Det vill säga den och den blir 1. Alltså x närmar sig 3. Så har jag 3 subtraherar med 3. Det blir lika med 0. Så kom ihåg att ni måste förenkla först innan. D. Vad är D? Limes av x upphöjt till 2 subtraherar med 4 dividerat med x subtraherar med 2. När x närmar sig antar jag 2. Ja. Varför vill de att om vi sätter in direkt 2 där så får vi 2 minus 2 i nämnaren. Och det får vi 0. Och det är inte så bra. Men den här uppe här. Det här är skillnaden av 2 kvadrater. Så vi måste använda omvänd konjugatregeln. Omvänd. Så har vi limes. X adderar med 2. X subtraherar med 2. Om ni kommer inte ihåg det. Så jag hoppas verkligen att ni går tillbaka till de genomgångar som vi har haft i kapitel 1. Så x närmar sig 2, inte 0, 2. Så att den här och den blir 1. Så har vi 2 och därmed 2 så får vi 4.